ska vi träffa mannen som har definierat vikocker de senaste 5 åren. Och han heter... Patrik Julin. Och den här säsongen då, när du slutligen tog steget upp i elitserien, vilka starkaste minnen har du från det hela året? Det gick väldigt fort, måste jag säga. Det var, jag kom ju med på ett bananskal. Det var ju faktiskt Uffe Rådbjerg, som är domare nu, som spelade i Vik det året och bröt benet vid jul. Och då tog de upp mig som junior och jag fick träna med laget från jul. Och gjorde det väl så pass bra så att jag fick vara med några matcher på slutet. Och känslan då i slutsignalen? Vi har ju sett bilderna, men hur kan du beskriva känslan i båset där när det är fullt i Rocklundahallen? Det går knappt att beskriva. Det var helt sjuk känsla. Sista 10 minuterna, alla står upp på läktaren och sjunger. Och en euforisk glädje i och med att det var inte en jämn match, utan vi avgjorde ganska tidigt. Så på ett tidigt stadium så visste vi att det skulle gå vägen. Så sista 10 minuterna var bara helt enorma. Efter det då så satte du riktigt skruv där. Och det blev elitserien och sen inom rätt så tajt in på det var det OS-guld och så blev det NHL. Och det var en rätt så omtumlande hockeyresa på bara 4 år. Hur kändes det liksom att vara med om en sån grej? Det var ju inte bara positivt egentligen. Det var ju även motgångar. Vi gick upp i elitserien. Jag som 18-åring tog plats i truppen. Spelade inte en match, tror jag. En hel match. Utan jag fick några inhopp här och där. Men tränade med A-laget och spelade mestadels med juniorerna det första året i elitserien. Så det var ju en missräkning för mig. Jag trodde vi går upp i elitserien. Jag ska upp och dominera. Det är så man tänker som 18-åring. Men det var inte mycket tid jag fick. Och det är klart man blir frustrerad som ung spelare, men så här i efterhand så lärde jag nog mig väldigt mycket av det och kunna tackla motgång senare i karriären. Julin störtar på mål och drar in pucken med backhand. Ja, Julin störtar på mål och det har han gjort i match efter match och han har gått före med gott exempel även i den här matchen. Hur motiverar du den här tavlan? Det är faktiskt inte jag som har ramat in den, utan det var min fru som gav det i födelsedagspresent åt mig ett år. Jag hade ingen aning om att hon hade lämnat in den till inramning. Men brukar du ställa det här när det är riktigt tungt i livet och tänka på att fan, det där gjorde jag ganska bra? Och Sverige vinner! Kolla närmare just på OS-guldet här. Du var utav en skyttekung i OS. Var det liksom en överraskning för de flesta att du dök upp där och gjorde så mycket poäng och mål? Ja, för mig var det ingen överraskning. Det var en självklarhet. Vi åkte dit allihopa och det, med den mentaliteten som jag också hade, att vi ville alla bli hjältar där. Kurra hade inpräntat det i våra huvuden hela året och vi visste vad som gällde. Rickard Fagerlund, förbundsbasen, hade ju gått ut och sagt att om ni inte kommer hem med OS-guld, då behöver ni inte komma hem alls. Så det var så pass stora förväntningar på det laget alltså, redan från början? Ja, vi hade ju byggt upp några sådana förväntningar. Och det var ju några år tidigare där vi hade ett par VM-guld och sådär. Och vi hade ju klart starkaste, vi tillsammans med Finland hade väl de klart starkaste lagen på pappret. Äventyret i NHL då, om du ska sammanfatta det lite kort... Berg- och dalbana. Allt ifrån göra 3 poäng i premiären, 1 mål och 2 ass i det andra året jag var där. Och kände liksom, man började tänka, oj, 3 poäng första matchen, det är 82 matcher. Tänk om man kan göra 100 poäng i år. Till att efter 12 matcher så blev man satt i 3:e/5, 13:e matchen. I 4:e/5, 14:e matchen, upp på läktaren och sen satt man där och sen vart man skadad och så var hela säsongen slut. Så det var verkligen upp och ner, en nyttig erfarenhet. Och när bestämde du då för att lämna NHL och hela den karusellen, när tog du det beslutet?
Eller hade du inget val? Var du borttvingad? Eller hur var det? Nej, det, val har man alltid. Jag kände att en av mina starka sidor, och i det här fallet vart det mitt fall där borta, är att jag är väldigt lojal. För mig var det Philadelphia som gällde där borta. Jag fattade inte det här med att bli tradad och sånt förrän i efterhand. Och jag kände att det var i Philadelphia jag ville lira på något vis där borta och ta min revansch efter. För jag gjorde ju ett otroligt bra sista år i farmaligan. Jag varit vald till bästa vänsterforward i hela AHL och kom femma i skytteligan och allt möjligt. Men jag fick inte en enda chans på hela året för att jag kände att coachen i Flyers, han på något vis ville han inte ge mig chansen. Och han skulle vara coach även nästa år. Och då kände jag att nej, han kommer inte ge mig chansen nästa år heller. Varför ska jag vara kvar här då? Och plus att vi väntar våran första barn, våran dotter, skulle födas på sommaren där. Och då kände vi att en flytt till Europa vore inte helt fel. Och komma närmare hemmet och ändå kunna spela som heltidsproffs. Men det var aldrig nära att det vart Vik och Elitsen, utan det var Europa som gällde då? Ja, absolut. Jag visste ju hela tiden att jag hade det valet också, att komma hem. Så jag var ju, både jag och min fru var sugna på flera äventyr i andra länder. Alla har ju en åsikt. Det är fansen och supportrarna, det är resten av publiken, det är galna tanter nere på stan, och det är hockeyexperter och det är tränare och det är... sponsorer och så. Alla har verkligen en åsikt. Och hur mycket påverkas man som spelare av alla dessa åsikter? Och märker man av trycket eller åsikterna? Till exempel om Passi skriver en kass recension om just dig. Läser man den? Tar man åt sig det, eller är det bara stoppar man det åt sidan och grubblar inte så mycket på det? För det första, skulle inte det finnas åsikter, då hade inte jag haft något jobb. Det är det som gör hela grejen med ishockey, att det är en sport, en idrott som engagerar och berör så många på ett sånt starkt vis. Och det är ju underbart tycker jag att det är så, och det måste vara så. Det märker jag också i mitt jobb nu, att Västerås, det finns så otroligt mycket, ja, som du säger, åsikter kring hockeyn. Och det är så det måste vara för att vi ska ha den ambitionen vi har. Vi vill vara ett elitserielag. Men sen om man kommer till den här mediedelen då, och där måste jag måste bara vara kall där och säga att om man inte kan ta det, då har man ingenting i elithockey att göra. För det är en grej man måste kunna ta. Man måste kunna ta kritik när det går dåligt, lika väl som man inte kan fladdra iväg och tro att man är kung för att man får lite beröm. Men du åker ju inte runt och njuter om 5-6 personer på läktaren. Så jag åker och byt din trötta jävel. Det är ingenting man njuter av, eller? Nej, man njuter när man sätter den i krysset och hånler åt dem istället. Så enkelt alltså. Åk och byt med din trötta jävel. Fan, vad trött du är. Åk och byt din trötta jävel. Fan, vad trött du är. Du, det här med Christer, är det någonting som har hållit på länge? Nej, du, jag vill inte prata om det. Det är ingen kommentar, jag tänker. Hur svårt och hur länge tänkte du på att lägga av? Kände du bara att nej, nu har jag gjort mitt, nu är det dags att lägga rören på hyllan? Eller var det sådär, kanske jag kan köra ett sånt till, eller? Det var relativt enkelt. För man kommer till en gräns då man... För det första, när man är ute på isen och spelar match så vill man alltid prestera 100%. Man vill vara så bra som man vet att man kan vara. Och när man känner att de där 100... När man gör sitt bästa så vet man att det finns mycket mer att ta av. Men man kommer inte till den där nivån där man är som bäst för att man har... så mycket vid sidan av. Prioriteringarna blir annorlunda. För att kunna vara på den nivån som ändå allsvenskan är. Det är i mina ögon så är allsvenskan elitnivå. Du måste prioritera hockeyn först. Det måste vara nummer ett för dig. Och är familjen eller jobbet eller du, ja, i mitt fall, det vart så mycket. Det vart familj, jobb, trädgård,
allting, umgänges, mina egna barns aktiviteter. Jag kände att det var ett enkelt beslut att ta i och med att jag nådde inte upp till den där nivån som jag visste att jag hade i mig. Och då var det ett lätt beslut att ta. Men känner du fortfarande nu när du ser liksom matcher från sidan om att nu vill jag verkligen, vara med igen? Finns det några sådana tankar? Ja, absolut. Hela tiden. Det är varenda match i vintras. Vad hindrar dig då? Ja, jag vet vad det är som krävs. Det jag inte ens tog upp nu, det är ju faktiskt kroppen. Knäna, ryggen, höften. Det är klart, fan, jag är 40 år. Jag är gubbe nu. Och om man skulle göra den satsningen igen. Om man skulle göra den satsningen igen. Då vet jag vad som krävs ute i spåret, i gymmet. All träning som man behöver lägga ner. Och jag tror inte min kropp skulle palla av det nu. Det skulle vara intressant faktiskt att veta hur många mil man har åkt skridskor genom karriären. Det skulle jag vilja veta. Någonting att ta reda på. Bosse Wallin säkert. Bosse Wallin vet svar på det. Han har mätt det. Helvete!